Matteo blev bara 19 månader och en dag. Den 9 december mördades han av sin pappa i Eslöv. Dagen innan hade Matteo fyllt 19 månader och han hade hunnit bli 84 cm lång och 9 kilo tung. Matteo beskrivs som en charmig och busig liten kille som var livfull och hade lätt till skratt när han fick syn på sina syskon. Under tisdagen dömdes Matteos pappa, 40-årig Andreas Andersson, till livstidsfängelse för mord. Pappan ringde själv 112 och sa att han hade dödat sin son. Domen välkomnas av familjen. Familjens målsägande beträde Katarina Edgren Aldefors säger att han ger en viss upprättelse till Matteo som inte kunde försvara sig själv.